På din kamera så har du en ratt med några bokstäver och några symboler. De här bokstäverna markerar olika exponeringsprogram och symbolerna är olika motivprogram. Jag tänkte jag skulle gå igenom de här programmen och berätta hur de fungerar och vad de gör och vad du använder dem till. Och ta lite kort om motivprogrammen också. Ett av de här programmen som du har på din kamera heter AV eller bara A. Det är ett bländarvalsprogram. Du väljer vilken bländare kameran ska jobba med och kameran kommer själv att ställa in rätt exponeringstid. Välj det här läget när du vill ha kontroll över bländaren och alltså vilket skärpedjup du ska ha i din bild. Välj AV, ratta in den bländare du vill använda och kameran kommer själv att välja rätt exponeringstid åt dig så att dina bilder blir rätt exponerade. På det sättet kan du ta kontroll över skärpedjupet utan att du behöver fundera på exponeringstiden. Ett annat läge heter TV eller på en del kameror S. Det är ett tidvalsprogram. Du bestämmer vilken exponeringstid du ska använda dig av och kameran kommer själv att välja bländare åt dig så att bilden blir rätt exponerad. Det här är det alternativ du ska använda om du vill ha kontroll över exponeringstiden. Om du till exempel vill frysa en snabb rörelse, en motorcykel till exempel som svischar förbi, då väljer du en kort exponeringstid. Kameran kommer att välja en bländare åt dig så att bilden blir rätt exponerad. Eller om du vill ha fram en rörelse i ett rörligt motiv, välj en längre exponeringstid och kameran kommer automatiskt att välja bländare åt dig så att bilden blir rätt exponerad. Du har också ett P-läge som betyder program. I P-läget så väljer kameran både bländare och exponeringstid åt dig. Då slipper du fundera på hur du ska ställa in för att dina bilder ska bli rätt exponerade. Du får nästan alltid bilder som är korrekt exponerade. Nackdelen är att du kan inte alltid ta kontroll över vilken exponeringstid eller vilken bländare som kameran använder. Sen har du ett manuellt läge också som markeras med ett M. I det manuella läget så måste du välja både bländare och exponeringstid. Kameran kommer inte att välja någonting åt dig utan kameran kommer bara att tala om bilden blir rätt eller fel exponerad. Om den blir för mörk eller för ljus eller korrekt. Så du måste hålla en koll i sökaren eller i fönstret uppe på kameran och själv kolla att bilden blir rätt exponerad. Men det här är ett läge som ger dig total kontroll över både exponeringstider och bländare. Sen finns det ett grönt läge på din kamera också. En grön fyrkant eller en grön liten kamerasymbol. Det är det totala automatikläget. I det läget så tar kameran kontroll över allting. Inte bara bländare och exponeringstid. Utan den ställer också in vitbalansen automatiskt. Den tar kontroll över hur blixten ska vara, hur den ska fungera, om den ska vara av eller på. I det gröna läget så får du nästan alltid rätt exponerade bilder. Men samtidigt så ifråntas du en massa möjligheter att till exempel välja vitbalans. Att till exempel välja vilken bländare, vilken slutartid du ska använda, om blixten ska vara av eller på. Så det gröna läget tycker jag är lite för automatiskt. Välj istället P-läget om du vill ha en kamera som är automatisk. När du vill börja ha lite större kontroll över dina bilder, välj AV, A eller TV, S. Sen har vi de här motivprogrammen också. Och där kan du hitta till exempel ett porträttläge. Du kan hitta landskapsläge eller sportläge eller någonting annat. Museum, lekande barn, hundar, stearinljus eller någonting sånt där. Porträttläget ger dig bilder med ett kort skärpedjup för att bakgrunden bakom ditt
din modell ska vara så oskarp som möjligt för att framhäva ansiktet. Men den går också in och justerar färgerna. Så att du får bilder med lite mindre färgmättnad, lite mer naturliga hudtoner och lite lägre kontrast. Landskapsläget ger dig bilder med långt skärpedjup för att du ska få skärpa både på din förgrund och bergen längst bort i bakgrunden. Men den höjer också kontrasten lite grann och ger lite högre färgmättnad. Sportläget ger dig bilder med kort exponeringstid för att du ska kunna frysa snabba rörelser. Och sen finns det andra lägen som ibland bara prioriterar en viss bländare eller exponeringstid och ibland går in och påverkar hur färger och kontrast på din bild ska vara. Läs i din kameras manual vad de olika lägena gör. Testa själv och jämför. Det finns många intressanta såna här motivlägen, motivval som du kan använda dig av. Prova, jämför och lycka till! Thank you.